inne en stund, så det fanns ingen pulver i buggarna. Zachrisson spelar in och det kommer in. Kvitteringen! John Quenneville! Du hörde rätt. Det var John Quenneville som gjorde mål. Ja, du tittar på mig med stora ögon, det gör jag också. Rätt läge. Zachrisson som tar det där, en liten halv slagskottspassning. Quenneville finns på rätt plats och bara trycker till den där pucken som glider in mellan benen. Ja, viktigt för Leksand och viktigt för Quenneville. Uppspelet till Jon Knuts här, jag gillar det. Trötta Frölunda spelare som är på väg tillbaka, så väggningen bakom mål och sen trycker till den där pucken direkt och får in den mellan benen. Det går ju att titta på den här glädjen för Quenneville. Hur han reagerar. För att de möjligt får träff på pucken. Lindbäck sätter sig ner ganska tidigt, tycker jag, serien. Ingenting, men chanser att bara sätta sig ner. Kemper över på andra sidan för John Quenneville som skjuter. 2-1 Leksand, in och berätt överläge. Mål för andra matchen i rad för den omdiskuterade John Quenneville. Ja, bra gjort av Quenneville, Johan. Powerplay, de sätter upp ett spel. 5-4 som vårdar pucken bra. De har ett jättefint avslut från Rivik precis innan också. Brynäs av pucken. Jag tror det är Kindvall som har pucken. Två gånger om får inte ut pucken. Kan tycka här att därifrån nästan ser det som tom bur på något sätt. Jag kan inte säga att det är en jättemålvaktstavla, men jag tycker att det där borde gå till en upplevelsen också. Vi har sett dem här i Rivik tidigare säsonger och det vi fått jämföra med hittills i år. Hadge Waxer som vinner loss. 16 missar skottet. Här borta finns möjligheten för en kvittering! Och där kommer den! John Quenneville! Ja, det är ju helt rätt kille som får möjligheten. Och som han avslutar i krysset bakom Emil Armi. Vi stannar upp lite här när tacklingen kommer på Rivik. Och sen vet jag inte om det ska tittas på det här på något vis. Domarna pratar med varandra. Det fanns viss irritation kring. För Leksand. För att sätta Dalalaget i förarsätet. Ja, den där är det inget fel på. Högt upp i krysset. Via ramen och in. Och då leder Leksand straffläggningen. Då ska Strandberg lägga nästa straff för... Så spelar ett lag utan självförtroende numerärt överläge, kan man tänka. Kemper, Rivik, Quenneville, och där är det mål. Ser man på, Leksand kan göra mål i powerplay, 5-3. Det är 11 sekunder kvar på utvisningarna när John Quenneville gör 4-1. 26 sekunder före pausvilan. Ja, det var viktigt. Tre målsunderläge inför sista period. Det är en rejäl uppförsbacke, men inte omöjligt för läxingarna. Men med tanke på vad Linköpen har presterat så här långt så kommer det bli svårt såklart. Powerplay, det var ingenting som talar för det heller. Man åker offside och så vidare. Men helt plötsligt så får man två bra pass. Ett pass rätt ner ganska bra. Han har ju ett jättefint skott. Han hotar lite Lindholm där, kommer runt. Och så ett skott i en bra höjd som är svårt för Marcus Högberg. Och det går fort.